Målet är bara att jag ska göra en sån butik nu. Tar den till 10 000 kronor. 0 till 10 000 kronor på 3 dagar. Jag gjorde den förut, så gick det 0. Tjena allihopa, varmt välkommen till ännu en YouTube-video. Så om det är lite skakigt, den här kameran väger hur mycket som helst. Och det blev en väldigt snabb lösning på mic här, eftersom att vi ska nu precis resa iväg. Och jag tänkte att det var ett tag sedan, för jag har fått väldigt mycket efterfrågningar om den här 4 dagar eller 3 dagars challengen. Där jag hittar en produkt, bygger en butik, startar annonsering och sen så bara ser hur det går. Och hur mycket pengar jag kan tjäna, för att det är väldigt många som säger liksom dropshipping is dead, dropshipping funkar inte 2023. Och det var faktiskt ett tag sedan jag gjorde hela processen själv. Allt från att hitta produkten till att skriva produktbeskrivningen till annonsering, eftersom att jag har byggt upp ett system och ett team som hanterar allt här åt mig, så att jag kan testa hundratals produkter i månaden. Så jag tänkte byta handen. Det hade varit en kul challenge även för mig, eftersom att det var ett bra tag sedan jag gjorde det här. Så att jag kommer inte ta hjälp från någon i mitt team, utan jag kommer göra allt det här själv och visa er, och förhoppningsvis mig själv också, att dropshipping fortfarande funkar 2023, att jag fortfarande har det inom mig, att jag kan alla delar. Och då tänkte jag, det kommer jag bara sitta och göra framför datorn. Jag behöver inte riktigt vara någonstans. Så vi åker till Dubai, för det är 30 grader där, 31 grader där. Och i Sverige är just nu 6 grader och lätt regn. Så det är inte optimalt, vi måste få in D-vitaminen i vår kropp så att vi kan få in den i datorn och sen så öka ROAS. Det är min ekvation jag har gjort i huvudet för att han ursäkt att åka till Dubai. Så yes, jag kommer inte börja på det idag, det är måndag idag, jag kommer inte börja på produkten idag. Utan vi landar måndag midnatt, i princip tisdag. Så jag tänker köra tisdag till fredag, så jag har tisdagen på mig att hitta produkten, köra produktbeskrivningen, bygga butiken, få upp annonserna. Och sen så låter vi annonsen vara igång onsdag, torsdag, fredag. Och sen på fredag så ser vi resultatet, hur det gått och tar det därifrån. Det här kommer bli lite typ av vlogg-style content också, inte bara när jag sitter framför datorn, så att ni inte blir helt uttråkade. Men all right, jag ska sluta prata för att min arm börjar bli skittrött. Än vad jag började gymma ganska mycket. Jag klarar inte av det här. Så vi ses i Dubai. Man, I go by all kind of names. Yo, my nicknames got nicknames. Nitro, nice flow. All right, det är dagen efter. Vi är framme i Dubai. Det regnar faktiskt. Det skulle inte regna. De kan ju kontrollera vädret här. Man tänker att de inte ska få det regna. Men det regnar. Men vi kan ändå titta på utsikten. Kan man gå ut på balkongen här i frågan? För jag funderar lite på produkt. Och i morse, klockan är 10 nu by the way. Vilket betyder att klockan är 7 i Sverige. Så att jag har inte gått upp allt för sent. I somnade vi typ 3. När vi var framme, allting var klart. Vilket är midnatt Sverige. Och så vaknade vi typ, ja men, strax innan 9. Somnade de lite. Vilket är strax innan 6 i Sverige. Så att det är inte allt för dåligt. Men utsikten är bra i alla fall. Det är för ljust. Wow. Okej, nu ska jag lista ut hur jag sänker grisen här. Det där är vi sen, för att jag måste fippla med kameran. Och den verkar vara satta på helt fasta inställningar. Men jag tänkte nog visa. Jag tänkte lite på produkt, fipplade runt lite och hittade den här produkten. Och det är den här produkten jag tänkte köra med. Hoppas man kan se skärmen nu. Boom. All right. Så exakt som ni kan se så är det ett nagellack typ som fixar naglarna. Så att om nageln är sönder, vad är det här för video? Ska man inte visa produkten? Nej, ska de inte. Så att om nageln går sönder, så kan man alltså så här, lossna lite på sidan. Så kan man limma på det på nageln och sen så stelnar det och sen så är nageln helt. Jag vet inte, alltså det är typ så jag uppfattar det i alla fall. Så att du kan fixa din nagel så att när du nageln går sönder så ingen fara, vi löser på den här grejen. Och då tänker jag, perfekt, liten produkt. 21 kronor kostar den här. Det är 2 olika suppliers med 2 olika priser. Den här säger att det kostar 21 kronor med 9 kronor frakt, 10 kronor frakt kan man säga. Och den här säger att det kostar 0,11 kronor med 42 kronor frakt. Så det landar ju typ på samma pris ändå. Men jag ska prata lite med de här, prata med min agent, se om jag kan få ner priset lite till. Men oavsett, det spelar ingen roll om det kommer kosta 50 kronor att köpa in eller 30 kronor att köpa in. Vi har väldigt bra margins på den här produkten. Så jag tänker att vi köper den här produkten. Det jag kommer göra nu är att jag kommer bygga ut en Shopify-sida. Jag kommer se om jag hittar bättre bilder på produkten, för att de här var väldigt, väldigt dåliga. Och sen så kommer jag se produktbeskrivningar, bygga ut hela butiken och bara se till så att den är on point. Så att jag tror jag kommer kunna vara klar med det här slutet av dagen faktiskt. För jag har väldigt mycket annat att göra också. Men jag tror att vi kan vara klar med det här. Få igång annonser tills imorgon på morgonen. Och sen ser vi igår. Hur det går. Men nu tänkte jag kolla om jag kan fixa lite på kameran. Så att ni kan få se utsikten. För den är väldigt fin. All right.
right, det är nu kväll. Klockan är 7:20 och vi har middagsreservation om en timme och 20 minuter. Precis det här nedanför faktiskt. Vi har, jag höll på att säga chillat vid stranden. Jag har inte chillat vid stranden. Vi har jobbat vid poolen faktiskt. Hela dagen, fått väldigt mycket gjort. Jag har till och med fått klart hela butiken. Och då menar jag hela butiken. Det här var ett tag sedan. Jag börjar faktiskt tycka att det börjar. Jag tycker faktiskt att det är väldigt roligt. Att bygga allting. Allt från liksom pacing, policy-sidor, så allt sådär är klart. Navigationsmenyn, att allt ser bra ut. Designen på sidan. Jag sitter faktiskt och tittar på butiken här just nu. Det enda jag har kvar är att fixa de sista apparna på butiken. Sen är butiken helt klar. Och det jag kommer göra nu är att jag kommer sätta igång annonser. Eller jag kommer planlägga annonserna att gå igång vid midnatt. Eller vid typ 1 på natten i natt. Så att de får en hel full dag från imorgon, onsdag. Så att vi kör onsdag, torsdag, fredag. Och sen fredag kväll, precis innan vi drar iväg på middagen. För vi har middagsrevision på fredag här uppe på penthousevåningen. Så tänker jag att vi går igenom och filmar en till sån där klipp. Och bara visar hur det har gått för butiken. Det har gått ungefär 3 dagar. Och sen så efter jag har planlagt Facebook-annonserna nu. Så fixar jag det sista lilla för att det lär ta ett tag innan de är godkända ändå. Men jag tänkte att vi kan lika gärna gå igenom lite butiken. Jag vet inte om jag ska filma. Jag borde skärminspela. Låt mig sätta på skärminspelningen så kan ni se ordentligt hur butiken faktiskt ser ut. Jag tycker det ser ganska bra ut. Så att, låt oss hoppa in i skärmen. All right. Såklart lyckas jag inte få skärminspelningen att funka. Eller så kan jag bara göra så här. Ni ser lite snabbt. Bara så att ni får en förståelse för här. Made by Nailed. Butiken heter alltså Nailed. Jag fick tag i nailed.se. Får ni fokus? Nästan. Nailed.se. Väldigt bra domän skulle jag säga. Och sen så här ser sidan ut. Och så har man här produkten. Nailed. Reparera spruckna eller sköra naglar. Så har vi produktbeskrivningen med lite giffar. Ja. Som sagt, det saknas lite appar som ni kanske märker. Och sen har jag inte lagt till compare at pris här. Så att nu kostar den bara 399. Man sparar ingenting. That's it. Så det är hela butiken. Shit, det här ser skitfullt ut med rött på rosa. Så att som ni kan se är det lite små saker som jag fortfarande måste fixa. Som jag kommer fixa. Men det är liksom översiktet på butiken. Det är hela produkten. Och det jag kommer göra nu är att sätta på annonser. Och sen får vi se helt enkelt hur det går. Och sorry om det är lite så här halvt oklart exakt hur butiken ser ut. Men jag kommer visa allting. Jag kommer visa alla siffror. Exakt hur allt ser ut. Hela produktbeskrivningen. Hur jag tänkte bakom produktbeskrivningen. Men jag måste hinna nu på en timme innan vi ska gå ner till middagsstället. Att bara få ihop annonserna, publicera dem, få iväg dem, så kan jag typ imorgon sätta mig ner en screen recording där jag går igenom allting, eller på fredag där jag går igenom allting samtidigt som vi går igenom siffror. Så sorry, men jag blev klar, okej? Okay? Det var det enda jag ville få klart idag var själva butiken, för jag trodde inte jag skulle lyckas med det. För ett tag sedan gjorde det, men det gick skitsnabbt. Tog hela dagen, men det gick skitsnabbt. Så yes, nu har det börjat bli så belysning ute. Så att stan börjar nästan lysas upp. Alltså den här utsikten är väldigt nice. All right, vi ses nästa klipp. Peace. All right, det är torsdag nu. Officiellt dag 2, men egentligen typ dag 1. För att det blev lite problem med Facebook adsen igår. Så att de sattes inte igång först på kvällen. Men man ser att klockan 8 sattes de på. Och vi drog in 600 spänn, 597 kronor. Så 3 sälj så fort det sattes på. Och idag, inga sälj hittills. Så det är lite skumt. Men kanske bara inte vana att vinna en produkt. Jag kanske borde låta mitt team bygga butiken och göra allting framöver. Men yes, här är vi. Vi ska precis röra oss upp mot rummet nu för att det börjar bli klockan 3:30. Och vi tänkte dra in till Burj Khalifa snart. Eller Burj Khalifa, köpcentret. Dubai Mall så heter den. Precis vid Burj Khalifa, jag kanske filmar lite där lite snabbt. Vi ska försöka käka middag där och sen imorgon är det fredag. Och imorgon kväll så kollar jag bara hur det har gått overall. Och det verkar inte bli någon jättevinnare, fast vi fick lite sell där i början. Men ja, håll er uppdaterade. Ska inte göra något annat med annonseringen. Utan jag ska bara sitta här nu. Och jobba lite till. You know what I'm saying? Alright, vi är tillbaka på ordentliga kameran. Vi var precis i Dubai Mall och köpte ett nytt SD-kort för att alla mina 17 stycken SD-kort som jag tagit med mig slutade funka. Men we're back on it. Och Saga är väldigt besviken här för att hon köpte Tajin! Hon har tittat på TikTok. Hon köpte 2 till och med. Hon blev helt såld från TikTok. Helt såld och det är skitäckligt. Det är gott. I wanted it to work. She wanted it to work, but it doesn't because it's disgusting. Jag borde hända min mobil.
Kolla hur mycket butiken sålt för idag hittills. Jag tror inte det gick så bra för den här butiken faktiskt. Jag tror en mega fail, men vi låter den köra alla 3 dagar. Jag ska inte röra någonting. Bara se vad som händer. Ska vi se idag. Idag har den... Vart har vi den? Bra fråga. Det är för många butiker. Jag hittar den inte ens. 3000. I don't know man. Fel butik. Nej, där. Okej. Okay. 0 kronor idag. Så 600 spänn igår. 0 kronor idag. I don't know. Jag har fått ganska bra med besökare ändå. Fler än vad vi hade igår och inga köp. Så att något är fel eller så bara inte en dunderprodukt helt enkelt. 4,3% lägg till i varukorgen rate. Så jag provar kanske att sänka priset lite. Tror att det kan göra lite. Men annars så verkar det bara som att det här inte var en vinnare helt enkelt. Och det jag skulle göra då är att bara gå vidare till nästa helt enkelt. Men jag sänker priset till 149. För att vi har marginal. Jag fick priserna från agenten. Vi får in den för typ 35 spänn till kund. Så att vi kan sälja den här för 99 och fortfarande ha ordentlig marginal. Så jag kör... Så, en för 149, 149 gånger 2. 249 kör vi på. Och sen kör vi 3 stycken för 299. Yes, jag kör 299. För det är så här 50 spänn extra från att köpa 2 stycken så får man en till. Då känner folk, ja det är värt. Så köper folk. Om folk har tänkt att köpa fler än en så köper de förhoppningsvis 3 istället för att landa på 2 stycken. Så yes, nu har vi fixat det. Så får vi se inför imorgon om det är någonting som händer eller om det bara är inget som händer alls. Och om det är så att imorgon så blir det nu bra, då kan det vara värt att fortsätta köra produkten lite till, för att det var väl bara lite för dyrt pris vi försökte sälja den för. Så yes, det var allt för den här updaten. Imorgon är sista heldagen, håller på att säga. Näst sista heldagen. Så det är fredag imorgon och sen är det lördag och sen åker vi hem på söndag morgon. Det ser fortfarande exakt likadant ut som det alltid gör. Jag tror aldrig ni fick se ordentlig b-roll på... Nu blir det mörkt, men nu har jag lärt mig hur man gör ljusare. Fel håll, mörkare. Ljusare. Där. Ni fick aldrig se ordentlig b-roll på utsikten, så att här får ni se lite utsikt. Ännu finare utsikten än vad den var tidigare. Ser ni mig bra? Utsikt! Okej, så här då. Nej, hoppas att det är bra. All right, det är nu lördag, sista heldagen här i Dubai. Riktigt fint väder som vanligt, men ja, inte lika goda nyheter när det kommer till butiken. Så att som vi gissade oss fram där egentligen dag 1, när det hade varit igång en hel dag, att det här blir nog ingen vinnare, så blev det inte det. Det blev ingen vinnande produkt, eller vinnande butik, men det är, jag höll på att säga förväntat, men majoriteten av butiker jag testar blir ju inte vinnare. Och sen så på den här butiken, det kollar om den låter mig se datan, det kastar internetet på balkongen om någon anledning. Så jag får kanske gå in, uppdatera den och sen visa, men vi drog in 1000 spänn i alla fall. Så att, vad blir det? Onsdag, torsdag, fredag, för jag stängde av annonserna igår kväll. Så att onsdag till fredag spenderade strax över 2,5, drog in strax över 1000. Så att bjuden back på 1500 kronor ungefär. Och sen så minus produktkostnader också. Så kanske vi gjorde en förlust på 1,6 eller någonting. Men jag kommer hoppa in i datorn sen och gå igenom allting. Verkligen alla siffror så att ni får se liksom, okay, hur mycket kostar det faktiskt att förlora en produkt som en förlorande produkt. Hur mycket kostar det? För att det här är ju inte så att oh shit, nu funkar det dropshipping. Jag vill bara testa att göra det. Utan jag har ju byggt upp ett system där vi testar alltså 20, 30, 40, 50. Vi kan testa över 100 produkter varje vecka. Och det gör att när vi får en sån här produkt som förlorar oss 1,5, 1,6, även 2,000, 3,000, vi spenderar 3,000 på ads, får absolut inga köp, då har vi bara förlorat 3,000 kronor. Även när det händer så blir det ändå värt i längden av att vi förlorar de pengarna, för att när vi väl hittar den som, jag tror förra gången jag gjorde en sån här vlogg aktiv var typ i Cypern. Nej, Kroatien. Split var det. Det är Kroatien. Och där var det liksom, jag startade en butik och sen drog in 10 000 kronor på den här perioden. Jag tror det var vinst till och med. Så att liksom, det väger definitivt upp. Och sen när jag bara hade in 10 000 kronor, då är det inte så att okej, men nu väger den upp för 4 stycken förlorade butiker. Utan den väger upp på 4 stycken förlorade butiker fram till 10 000 kronor. Sen skalar vi upp de butikerna till 100 000, 1 miljon, 4 miljoner, 7 miljoner. Bygger varumärken av dem. Alltså det är så jag hittade mina största vinnare. Eller alla vinnare hittade det på det här sättet. Men mina största vinnare är som butiker som har dragit in liksom över 10 miljoner, över 20 miljoner totalt över alla år de har varit live, hittade jag exakt på det här sättet. Jag gjorde inget annorlunda. Senast liksom Black Friday var en produkt som var byggt på exakt det här sättet. Vi hade de här färgerna. Det var verkligen allt med en annan produkt. Vi drog in över 3 miljoner kronor på, jag tror det var 1,5 månad, 2 månader och sånt där. Så det är så att det är inte att, oj, det här, nu gjorde jag någonting dåligt, nu gjorde jag något fel, jag måste göra om. Även fast jag hade kunnat satsa lite mer, jag hade kunnat lägga lite mer på produktbeskrivningen och hela den biten.
Men det här är bara att produkten hade inte höga efterfrågan. Så det var klart. Nu testar vi nästa produkt. Och under tiden jag veckan har gått och vi har liksom spelat in den här videon, så har ju mitt team testat tiotals produkter redan. Och hittat några vinnare och skallat vidare dem. Och vi kommer göra samma sak nästa vecka. Och samma sak veckan efter det. Så att jag har byggt upp ett helt system kring det här. Och jag vill bara visa er hur det funkar. För det är inget annorlunda än det här när det kommer till testningen av produkt. Sen om det här produkten väl hade varit hur bra som helst, då hade vi tagit den här ifrån oss. Så det här, det är svåra börja liksom att faktiskt bygga någonting långsiktigt av, inte bli utkonkurrerad, fortsätt ha hög vinst även fast man skalar på annonser utan att ROAS ska droppa, hela den biten. Men fram tills nu var det bara en challenge. Jag skulle inte säga att jag failade den, men det gick inte så bra som jag gjort tidigare. Det var någon gång, det var 0 till över 300 000 kronor. Det började bara som en sån här video. Jag skulle bara göra, ja, men jag startade en butik och bara se hur det går. Det var verkligen det. Och sen såg jag så här efter, jag tror det var till och med samma dag jag satt på annons och bara holy hell, this is amazing. Och sen bara skalade vi upp och sen så på en vecka dragit in över 300 000 kronor. Så det kan lika gärna vara så. Den butiken såg inte annorlunda ut från den jag har nu. Den butiken var till och med sämre från att det var ett och ett halvt år sedan jag gjorde den. Och jag har ju lärt mig väldigt mycket nu sen dess. Cheers! Hoppas ni ändå njöt av videon. Även fast det inte blev så här, oh crazy, crazy. Så där kanske är liksom rimliga eller realistiska resultat. Om det här är första gången du ska testa en dropshipping-butik, du kanske får liknande resultat som jag precis fick nu. Så att det är bara för att visa, jag är mänsklig. Det händer mig också. Alla produkter jag rör blir inte guld. De flesta blir, men alla blir inte. Men jag tänker att vi hoppar in i datorn nu. Så att som ni kan se så körde vi från den 22 till 25 mars. Eller vi hade ju på den, jag vet inte, vi försökte köra igång den 21, men det buggade lite. Men jag kan bara sätta på så här så att ni ser att det var då den sålde. Här började den sälja. Även om vi spenderade pengar på den här dagen, om vi hann det. Så ut att vi hade 55 besökare, men jag tror att det bara var jag som gick in skitmycket och fixade. Men vi kan kolla hur mycket jag spenderade i alla fall. Vi drog i alla fall in 1193 kronor med 7 stycken ordrar. Conversion rate på 1,45%, inte jättebra. 6% conversion här, inte direkt på en gång, inte. Direkt på en gång, inte jättebra. Den här skulle lika gärna kunna vara uppe på 15%, 20%. Och den här skulle kunna vara uppe på 8-10% hade jag varit nöjd med. Den här kan vi inte göra så mycket åt just nu, utan vi försöker bara se att det finns en efterfrågan på produkten. Ja, vi fick lite från USA, men det är för jag hade lite spåning på den här, tror jag. Nej, vänta. Det här var lite konstigt. Ja. Men vi fick i alla fall de här besökarna som vi betalade för, var de från Sverige. Det var allt här. Så 1193 kronor, och som vi kan se på annonseringen så spenderade vi mellan 22-25, vi kan sätta dem på max, vad som ni ser. Det här var summan vi spenderade. Kan uppdatera, varsågod, för alla haters. Så nu är det ingen kommer hitta på att jag visar en dålig butik. 228,57 kronor, så är det typ 2,300 kronor, något sånt där, 2,350. Och vi körde en CBO-kampanj den här gången. Och vi hade haircare, helt brett, spa, nail polish och carpentry som intressen inriktade på dem. Och vi hade de här annonserna. Nu blev det väldigt mycket annonser, men jag kan trycka in på en haircare. Så vi hade tre stycken, vi hade en copy och tre stycken olika creatives. Så vi hade en video som såg ut så här. Sidan var nailed. Enklare sättet att fixa en sprucken nagel. Så bara visar hur den funkar. Klart, jag tyckte den funkar bra. Här har vi annonstexten. Och typ så. Gick direkt till produktsidan. Ja, det är det. Och sen hade vi en bild med exakt samma text och allting. Länk, så hade vi bara en bild. Och så är det så här, före, efter. Tycker jag var fin, det gjorde jag själv. Sen hade vi en likadan bild fast lite mer brutalt, före, efter. Tyckte jag också var bra. Men jag vet inte exakt vilken som funkade bäst. Vi kan, om vi avmarkerar den här och gör så. Och sen så kan vi sortera och se på vår performance och klicks och kolla vilken som fick lägst cost per klick. Så kan vi se de topp 10 stycken. Ja, topp 10 så var det förvånansvärt bilderna som fick lägre cost per klick. Det här är alla bilder, det här är en video. Av de första 10, den här fick inga klick så att den är inte billig, den är non-existent cost per klick. Bilderna fick lägre cost per klick än videon. Mer specifikt den här bilden med svart och vitt. Det var väldigt många i liksom topp 6, så var 4 av dem den bilden. Så du vet att den bilden funkar bäst. Kul, du vet det, men oavsett, vi gick back på den här butiken. Det var ingen vinnare, även fast vi hade ganska bra resultat. Vi ser nu, shit, bilden funkar ganska bra. Vi skulle kunna fortsätta med bilden för att få ganska låg cost per klick. Och vi behöver bara fixa lite saker med vår add to cart rate. Vi kanske behöver höja priset istället för sänka det. Kanske behöver lägga till någon bonus eller någonting.
tweaka produktbeskrivningen på något sätt. Kanske lägga in någon bättre före efterbild på landningssidan som gör att vår 6% här går upp till 10%. Bara första steg. Och sen fixar vi drop-off-raten här så att det inte går från 6 till 1,45 utan det går från 6 till 3%. Och i och med att vi fixar den drop-off-raten så att den kuttas i hälften. Om vi tar upp den här till 10 då kommer den här ligga på 5% nu för att den halveras. Och höjer vi den då kommer den här automatiskt höjas också. Nu ligger vi helt plötsligt på 5% conversion rate på 170 kronor average order value. Med en 4 kronor eller 5 kronor kost per klick. Och nu är vi i alla fall vinstgivande. Även fast vi kör allt det där så skulle inte jag rekommendera att du gör det. Utan det här är en produkt som vi nu testat och inte funkar. Och nu går vi vidare till nästa. Och det är helt okej. Okay. Yes, all right. Det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte att den var värd även fast vi inte drog in hur mycket, eller vi, även fast jag inte drog in hur mycket pengar som helst. Jag ville bara visa hela processen och visa att det blir inte en banger varje gång. Eller jag ville ju att det skulle bli en banger, men det blir inte en banger varje gång. Som ni nu kan se. Så jag ska bara chilla vid poolen nu, sista dagen. Gör lite små jobb och sen drar vi hem imorgon. Om ni gillar den här typen av video, då prenumererar ni, trycker på gilla-knappen och kommentera jättegärna om ni vill ha mer sånt här typ av content eller mer när jag sitter framför datorn hela tiden och pratar rakt in i kameran, jättedeep samtalsämnen, så kan vi börja mixa upp det lite, för det var ett tag sedan jag reste som jag gjorde liksom back in the day 2021. Men yes, jag ska sluta, här, mina outro blir alltid så sjukt långa, men jag går in, så ses vi i nästa video. All right, peace.